Grejen är, jag kommer ihåg det som det vore igår. Det började med att jag skulle börja lågstadiet och man skulle bli introducerad till den nya klassen av lärare. Så man kliver in i klassrummet, läraren ställer sig där uppe och ber en komma fram. Första de gör är de introducerar en som Tarek. De säger, det här är en ny elev i klassen. Ta väl hand om honom. Få honom att känna sig välkommen. Få honom att känna sig hemma. Och du vet, jag kunde varken språket. Jag var från en annan kultur, från en annan religion. Jag kände ingen. Och vid den tiden man såg annorlunda ut. Man passade inte riktigt in. Det tydligaste minnet jag hade, du vet, var inte att jag kände mig hemma. Det var varken att jag kände mig hemma, välkommen eller uppskattad. Det tydligaste minnet var på rasterna. För efter jag blev introducerad så kom jag ihåg just den minuten, du vet, när klockan ringde. Och man går ut på skolgården. Man ser hur alla ens klasskamrater går ut före. Några tar fotbollen, några tar basketbollen. Stormar ut. Ingen som tar tag i en. Ingen som säger, behöver något. Ingen som säger, kom följ med. Kom, vi ska visa dig runt. Så jag går ut. Sätter mig på den här bänken som jag satt på under ett år. Och kommer ihåg att jag bara kollar ut över de här. Ut över mina klasskamrater som skulle välkomna mig. Få mig att känna mig hemma. Och just de minuterna, du vet, när det kändes som att man inte existerade, när man inte riktigt blev sedd. Och det var förmodligen det jobbigaste. Själva utfrysningen. Mobbningen kom efter, men alltså det där var ju ingenting. När människor kollar igenom en istället för på en. När man känner som att man är som luft, som att man inte existerar, som att man inte har något värde. Det var största delen av min barndom. Så vad gör man? Vad gör man? Det var ju tur för mig, jag kunde alltid luta mig tillbaka till min familj. Så för oss inom familjen så är det, man tar hand om en om man lider. Om man ser någon i nöd, om man ser någon som behöver hjälp, man går fram och erbjuder en hjälpande hand. Så det var väldigt främmande för mig att bli introducerad till en klass som varken kollade på mig eller fick mig att känna mig accepterad. Det var varken respekt eller vänlighet. Det var mest döda blickar. Så jag gick 3 år. Jag gick 3 år i den skolan. Och till slut så fick jag besked av mamma att vi skulle flytta till Ronneby. Den flytten kom som ett hopp. För jag tänkte, ja, ny skola, nya möjligheter. Och det var en ny start för mig. Jag behövde inte tänka på alla de här tiderna som jag behövde spendera på den här jävla bänken. På den första skolan i Ronneby så var det första utfrysning, vilket det sedan ledde till mobbning. Så jag fick gå igenom samma sak 2 gånger. Det ledde till att jag intalade mig själv att det var mig det var fel på. Du vet. Inte att det var dem. Inte att de agerade fel. Jag skämdes för vem jag var. Vem jag var, hur jag såg ut, hur jag betedde mig. Vem min familj var, mitt ursprung, min etnicitet, min religion. Allting som definierar mig själv. Jag tänkte, jag är inte tillräcklig. Alltså kort därefter så flyttade vi igen in mot centrum. Lite närmare. Och
Jag fick byta skola igen. Och under den tiden så hade jag börjat fotboll, så jag blev bekant med vissa. Och många av dem som lirade fotboll tillsammans med mig, de gick ju på den här nya skolan som jag skulle börja. Så det kändes tryggt. Det kändes tryggt att känna några innan man börjar skolan. Det var inte lika främmande. Det var inte lika läskigt. Så jag kom tillbaka till Växjö igen. Jag skulle börja i samma klass. Samma gamla klasskompisar. Fast den här gången så hade jag fått lära känna hur det är att faktiskt bli uppskattad. Att känna gemenskap, att bli respekterad och känna sig hemma. Men nu hade jag tappat det. Så mitt fokus var bara på mig själv. Mitt fokus var att försöka bevisa mig själv genom plugget. Att sitta där och plugga, dag in, dag ut. Alltså vissa dagar satt jag från 8 på morgonen till 8 på kvällen. Och jag försökte bara stå upp till mina föräldrars förväntningar. Vilket till slut blev mina förväntningar. Plugget blev mitt liv till slut. Så jag började årskurs 7 på Arebyskolan och under min tid på Arebyskolan så blev jag lite bättre vän med Adnan. Vi kände inte varandra så väl innan under mellanstadiet. Vi snackade inte så jättemycket. Vi bråkade några gånger, men vi hade ingen tajt relation liksom. När vi gick parallellklass på Arebyskolan så började vi började snacka lite, vi började lära känna varandra. Fick reda lite om hans familj, han fick reda om min. Det var skönt att öppna upp sig för någon. Innan jag skulle börja årskurs 8 så åkte jag och familjen till Kanada. För vi hade släktingar där. Så jag spenderade 3 månader och kom kanske 3 veckor sent till skolan. Och jag kommer ihåg hur jag blev bemött första dagen liksom. Kliver in i lokalerna. Första ansiktet jag ser, det är Adnan. Första frågan jag hör, det är: vad fan har du varit? Vad har du varit liksom? Jag har känt mig så ensam. Han kollar mig i ögonen och han berättar: bro, det är knas alltså. Jag känner mig inte hemma, säger han. Han bara: jag har funderat på att byta flera gånger. Det känns främmande. Och jag börjar tänka, fan, det är precis det jag har känt. Schysst att någon kan relatera liksom. Och det var första gången jag kände mig behövd. Det var första gången jag kände att jag kunde finnas där för någon överhuvudtaget. Och det var ända sedan den dagen har det inspirerat mig till att faktiskt finnas för folk. Jag är beroende av det idag. Det är tack vare honom. För han visade mig att jag var behövd. Du vet, det finaste minnet jag någonsin haft av vår relation, det var när han ställde sig framför klassen och berättade för alla om vår vänskap. Och han avslutade det med att jag var hans bästa vän. Han fick mig att känna mig uppskattad, som att jag faktiskt spelade någon roll. Och jag hade aldrig fått känna det innan. Inte en enda gång berättade han om när han mådde dåligt. Inte en enda gång så gav han sig själv möjligheten att faktiskt snacka. Den här skammen som jag hade växt upp med, den här skammen om att inte kunna öppna upp sig, om att inte kunna berätta, om att inte kunna vara sig själv, berätta vad man kände, hur man mådde. Den skammen hade han också växt upp med. Tänk om han hade någon som lyssnade på honom. Tänk om han hade någon som faktiskt brydde sig och frågade hur hans dag hade varit, hur han mådde. Tänk om han hade någon som sa till honom att han var värdefull, att han var älskad, att han spelade roll. Eller kanske till och med bara gav honom möjligheten att prata och berätta sin story.
Likt ett fallskärmshopp krävs det mycket mod och styrka för att våga öppna upp sig om vad man har gått igenom. Kovus är en ideell organisation som jobbar för att engagera ungdomar att våga vara sårbara i syfte att uppmärksamma psykisk ohälsa. Nu har du fått höra min story. Nu vill jag höra din.